Hej och välkomna! Idag så är jag så himla glad. Jag sitter just nu i bilen och håller på att köra hem lilla Mia i hennes barnstol. Alltså hon är så himla söt. Så att jag ska bara åka igenom vårat område här. Akta. Det gäller att vara försiktig nu, speciellt när man har en liten bebis i bilen och inte köra som en galning. Och jag måste säga det, vi har ett väldigt fint område vi bor i just nu. Alla håller på och bygger på sin del utav sitt område. Men i alla fall, nu ska vi äntligen hem och Sara ska äntligen få träffa sin lilla syster, Mia. Och vi tar väl och parkerar här, så. Mia verkar väldigt, väldigt snäll utav sig. Vi ska se. Så Mia, nu är det dags för dig att sätta dig i barnvagnen här. Så drar vi in dig så får faktiskt Sara träffa dig för första gången. Och det ska bli så himla kul. Mia, hon är ju så liten så hon kan ju inte prata riktigt än. Men jag hoppas att Sara och Mia kommer bli väldigt, väldigt bra kompisar i alla fall. Nu ska vi se, jag tänker att jag ska rulla in barnvagnen hela vägen. Eller vad tycker ni? Sara, vi är hemma! I reklamsamarbete med pandai.se. Visste du att jag och Tom har vår egna merch på pandai.se? Det finns nyckelringar, kepsar, tröjor och mycket mer. Hej Sara, har du varit bra idag i skolan? Ja, titta, här är Mia Sara. Åh, vad söt Mia är, skriver Sara. Visst är hon, hon är jättesöt. Och hon kan tyvärr inte prata än, men det kommer att komma. Jag tänkte att vi ska, jag vet inte riktigt hur jag ska komma i vändan här. Jag tror det börjar bli dags för oss att flytta det här bordet på något sätt. För det börjar bli lite i vägen nu när vi ska komma igenom med barnvagnen och det. Jag tror vi gör så här, att vi plockar upp Mia. Vi ska se. Oj då. Hur gör jag det då? Sådär. Perfekt. Jag tänker väl. Åh, just det. Jag undrar hur mår Mia. Jag undrar om hon är törstig eller någonting. Vi kan sätta henne i barnstolen här så ska vi se. Kanske börja med en liten napp. Ger vi en napp till Mia här. Hon är väldigt, väldigt nöjd och väldigt tyst och snäll tjej måste jag säga. Och så ska vi kanske ta och värma lite barnmat till henne också. Jag vet inte riktigt, jag är ju så ovan med bebisar och sånt där. Men jag antar att vi bara tar och värmer någonting. Som kan funka för Mia att äta. Vi får väl lära oss vad hon tycker om helt enkelt. Sara skriver, får jag ge henne mat? Okej då Sara, men kom ihåg att du ska värma den rätt så lagom. Varmt, det får inte bli för varmt för då kan hon bränna sig, okej? Okay? Ja, när jag adopterade Sara så var hon ju faktiskt lite äldre så att jag har inte tagit hand om en bebis på riktigt. Så det blir spännande. Går det bra Sara? Jag hoppas att det går bra. Men vi ser till att, jag vet inte, kan man hämta något vatten eller någonting till Mia? Eller ja, vi kanske ska hämta lite leksak. Ja, titta! Jag tror att det är första gången. Det är första middagen. Eller middag. Okej, jag tror Sara ska ge Mia för första gången lite mat. Och vi får väl se då. Nej men gud! Okej, Mia var nog jättehungrig. Okej, hon åt upp det där på en slurp. Och då tar vi väl och gör lite mer mat. Åh nej. Vi ska se, ta snabbmåltid. Åh, ja, vi kan göra så här då. Det där var ju välling tror jag. Vi kan väl ta, är det här man gör det? Nej. Ni ser ju, jag är inte van med det här alls. Oj, vad mycket mat vi hade i kylskåpet. Det är bra faktiskt. Utan sömnlösa nätter kanske man inte orkar faktiskt göra mat. Vi ska se här, ta ingredienser. Där har vi barnmat. Då ska vi se, hur gör man det här nu då? Ja du, då tar vi och blandar i ordning lite barnmat. Jag vet inte om vi måste värma den här eller om det funkar som det är. Men vi tar i alla fall och blandar barnmaten i en liten skål här. Det verkar vara någon bananpuré eller någonting. Okej, jag tror faktiskt att det är bara för mig att placera babymaten nu.
Då hoppas vi faktiskt på att Mia vill ha det här. Okej, okay, jag tror faktiskt det. Gud vad hon var vuxen och äter med skeda allting trots att hon är så liten. Okej. Okay. Ah, ja, jag tror faktiskt att det är dags att kanske försöka få Mia. Sara, vill du följa med eller? För jag tänkte att vi skulle natta Mia lite. I alla fall så ska vi se här. Jag ställde in Mias spjälsäng inne i mitt rum. Nu har jag i alla fall fått äta lite. Och nu tror jag faktiskt att det är dags för henne att sova lite. Titta, hon var så himla trött. Hon däckade direkt. Så himla gulligt. Okej, Sara är här också. Mamma är också trött. Men gå och lägg dig. Du kan sova i min säng om du vill. Så det går jättebra, okej. Okay. Hon somnade direkt. Jag tänkte under tiden, så tänkte jag, vi har ju byggt det här där lilla barnrummet här uppe, som jag är jättenöjd med. Jag tror faktiskt att vi ska försöka ta och byta blöja på Mia så att hon är nöjd. Börjar jag lukta lite eller? Jag tror faktiskt det. Jag tror jag ska ta en liten snabb dusch nu när både Sara och Mia sover. Så ska jag faktiskt sen också ta och kanske byta blöja på henne, för det tror jag att hon behöver. Om hon har ätit massa mat och nu så sover hon, så jag tror vi tar och väcker henne igen. Alltså Mia är värsta snällaste barnet alltså. Så, Mia, vakna nu, den där tjejen. Hon är så himla tyst och snäll och duktig. Jag tror faktiskt att det är bäst att vi tar och nappen. Vill jag ha nappen? Nej, det är någonting. Var det för att jag tog nappen från henne? Eller för att hon nu behöver gå på toa? Eller hon har kanske gått på toa helt enkelt. Åh nej, Mia gråter. Vad ska vi göra? Okej, Mia. Vad är det för någonting? Okej, jag tror faktiskt att det var det. Vilken tur. Potträning får vi ta öva senare. Jag undrar om Mia ska få sova lite till igen. Och Sara sover som en stopp, verkligen. Oh, det är jobbigt att vara småbarnsförälder, hörni. Men väldigt, väldigt kul. Förresten, vad tycker ni att jag ska ge? Mia heter ju Mia, som sagt var. Men vilka ska ge henne? Och nej! Nu gråter hon igen. Jag tror vi slänger upp henne, jag tror vi sätter henne för att leka lite här. Hon är nöjd lite tills vidare i alla fall. Ja, som sagt var det väldigt, väldigt svårt att ha hand om ett barn när man inte är van vid det. I alla fall så tycker jag att ni får gärna skriva ner i kommentarsfältet. Vad vill ni mer att vi ska hitta på för någonting med Mia? Eller gå in på den här videon för att se en annan video ifrån mig. Ha det så himla bra! Hejdå!